Ja, det här var Umeå triathlon 2014. Simmet gick helt okej, det var medströms. Jag har två taktare i stort sett hela vägen. Hade lite problem i början att hitta rytmen. Blev ganska anfådd. Simmet för lite helt enkelt. Cykeln gick bra, kanske tryckte lite för mycket. Gick i ganska hög puls, men det var så jädra roligt. Och så tänkte jag, det här är mitt första olympiska, så att det är lika bra att testa gränsen med en gång så man vet var man ska lägga sig nästa gång. Löpningen var tung de första 5 kilometerna. Sen lossnade det faktiskt. Så jag tror att jag låg typ 5-0. Där jag hade siktat att det skulle vara. Ja, nu är det vila. Och bara ta något svalt att dricka. Som vatten är jag jättesugen på. Puss och kram på er allihopa. Hoppas ni också haft en bra söndag.